34-11, jag skulle vilja visa innan jag löser den. Jag skulle visa här hur ni gör så att det blir svart. Ah, nej, fett stil i svart. Så. Vill ni ha som rött där, så ni kan ju fylla i den med rött till exempel. Så. Det blev en svårt att läsa. Men vad ni kan göra här är att ni kan ändra den färgen till vit om ni vill. Eller grå. Så. Det är lite lättare att se. Här är det grått. Så ska vi titta på grått där då. Start. Så fyller vi med grått. Det beror på, kanske det räcker med sånt. Inte så mycket. Inte så mörk. Om du matar in 2 i cell C2. Vi ändrar till D2 då. Därför att jag har använt C för att kanske jag kan använda den ändå. Vi ändrar den. Jag ändrar den. Och den här. Där är det. Okej, C2. Skulle jag mata in 2 där. Mm. Cell 10. Jaha. En C10. Okej, här. C10. Så. Där. Vilka nya mängder får du då i receptet? Så allting den här skulle multiplicera med 2. Därför det, den här skulle multiplicera med den som finns här. Så, det blir 200 gram då. För att göra allting den här, vad jag kan göra är att jag kopierar den här. Till alla, låt. Till alla. Kopierar jag, Ctrl C. Sen Ctrl V. Så ser du att jag får 0 till alla. Om jag tittar på den här nu. Här blir det C11 istället. Så det finns ingen där vi får 0. Vi måste ändra den till 10. Så. Som ni ser nu. Ändrar vi det också med 10. Ändrar vi allt med 10. Så vi får den rätta. Mm, det finns säkert kanske lättare att göra, men det är den som jag gjorde nu i alla fall. Så här ändras allting. Om ändrar vi den här 10 med 5 till exempel, så ändras allihopa. Okej, du har endast 2 deciliter havregryn. Vilket tal ska skrivas in i C2 för att havregrynet ska räcka enligt recepten? Så om man tittar på 3 dividerat med 1,5. Nej. Låt se. Dividerat. 3 dividerat med 1,5. Så får jag 2. Så om jag vill ha bara 2 där. Vad skulle jag göra? Därför om jag ska skriva 1,5 där. Då får jag 4,5 där. Vänta. Man kan göra så här. 3. Multiplicera med någonting. Ska vara 2. Så om jag dividerar båda led med 3 då. Så får jag x. Min x är 2/3. Alltså det är den som jag ska skriva här. Så jag skriver där nu. Istället 2 dividerat med 3. Vad blev det istället? Ett tal. Ska titta på om jag kan titta lite annat här. Det ska vara tal där. Ja.
svårt tal hela tiden där. Här är svårt tal. Okej. Okay. Jag skriver igen en gång till. Två ljudar om ett tre. Så. Nu. Det blev lite bättre. Två tredjedelar. Så räknar de direkt. Det blir två där. Två där. Två där. Okej. Okay. Är det tre, tre, tre där? Ja. Okej. Okay. Det skulle stå. Vad skulle jag? Vilka tal ska skrivas in i C2? Det är två tredjedelar. Eller 0,67. Eller 0,6666 i oändlighet. Enligt receptet. Vilka formler ska skrivas in i C2 respektive C3? C2 respektive C3. Vad är den där då? B2 multiplicerar med C2. C10. B3 multiplicerar med C10. Hur många chokladbollar kan du göra av 3? Kommer 5 hekto. Smör. Så det betyder vi multiplicerar det med 3,5. Så det är 3,5 hekto. Hur många bollar? Receptet 330 chokladbollar. Okej. Okay. Så om det är 3 gånger 3,5. 30. Multiplicerar med 3,5. Så har vi. Vi kan använda den här. Jag hoppas att jag inte ser den. 30 multiplicerar med 5,5. Jag tror det är 105, ja. 105 bollar. Kommer ni få. Om ni har 3,5 hekto. Eller 350 gram. Smör.